Men jag gick runt med chack i en påse inne i fickan på min kavaj i ett halvår. Men du hade alltså chack i jackfickan? Ja, men jag hade typ en Manchester kavaj som jag hade då. Men det här var nog också ungefär i samma ålder. Att en var brun? 21, 22. Ja, det var en brun Manchester kavaj. Jag hade den som min vardagsjacka som jag hade på mig hela tiden. Som en journalist outfit. Ja, just det. Det kanske såg ut lite så, ja. Så, och jag bara hade den här påsen, tror jag, liggandes i min inneficka då på kavajen i ett halvår säkert. Hade du tagit några av de här pillerna vid något tillfälle? Ja, alltså det var så att jag hade en kort karriär som partyknarkare i Sundsvall. Mm. Jag bodde i Sundsvall. Alla som har bott i Sundsvall känner igen det här. Ja, precis. Det kan vi säga att partyknarka i Sundsvall, det är bara vanlig knark i resten av världen. Exakt, det är bara knark. Det är väldigt mycket knark och väldigt lite party när man tar droger i Sundsvall. Hur var den här BCA? Men det var så att jag gick journalisthögskolan där och så var det bara, det var en kille i vår klass som var inne på knark. Och så bara, vi var med i hans gäng, vi var några stycken. Och så bara fixade han någon slags liten gottepåse med knark till oss. Någon lite olika saker. Lite olika sorter. Han kom från Lund, så han hade någon då person i Lund som han köpte av. Och sen så fick vi alla ett litet paket, eller vi var 4-5 stycken som fick det. Och jag tror att det var då dels en ganska stor haschkaka. Och sen var det de här tjackpillerna. Och så kanske var ett par piller med E också. Och min grejen var att jag tror att jag tog de här då tjackpillerna lite grann ett tag, men att jag tyckte att det var lite obehagligt. Alltså jag gillar egentligen inte att knarka. Jag tror att jag lärde mig det då. Att, egentligen. Jag gillar att du försöker då här tvätta bort din stämpel, men det går inte helt. Nej, men det var sånt att man tog sånt här piller och då blev man sån där, man blev tjackad, man blev så här varm i bröstet och man pladdrade som en galning. Mm. Och man bondade med den jobbigaste muffaren i klassen och sa, du, det är du och jag, du och jag. Sen fick man tvungen att hantera det dagen efter. Liksom. Det är inte du och jag. Nej. Nej, men då tror jag att det var att jag kanske tog, att jag partyknarkade på de där pillren då några gånger. Men sen så kände jag tyckte att det är obehagligt, jag blev bara rädd för mig själv liksom. Vem jag är på det där huset. Så då tog jag inte med. Men då var de liggande där i innerfickan i kavajen för att, ja, och glömde var bort dem? Eller? Ja, men det var att de bara låg där som något jävla gammalt tuggummi paket eller kvitto. Alltså, jag borde ju ha lagt dem på något ställe. Ja. Eller gjort mig av med dem. Ja. De borde inte bara ligga i min innerficka i kavajen. Det är tråkigt att bli liksom tagen när man inte ens knarkar, bara för att man gillar att gå omkring med knark. Ja, eller har glömt bort att man går omkring med knark snarare. Exakt. Men grejen var så här att, att jag var i Växjö en sommar då och jobbade på Smålandsposten, på tidningen där. Det var en i min klass som hade gjort praktik där och hon hade varit så duktig så att de ville liksom ta in fler från hennes klass då. Så att på sommaren så var vi 4 stycken som gick i min journalistklass som var där och sommarvikarierade. Och bodde tillsammans i en lägenhet där. Och då hade vi det här, höll vi på att röka det här haschet emellanåt några gånger. Den här haschkakan jag hade fått. Och den bara låg framme på liksom vardagsrumsbordet. Och så var det att en av de som bodde där, hans föräldrar skulle komma och hälsa på. Mm. Och sen så ser han, alltså de är liksom på väg upp för trappen nästan och han står och väntar på dem i lägenheten. Så råkar han bara se där, shit, där den här haschkakan bara ligger framme. Så han bara tar den och bara kastar ner den i en av mina påsar. Så jag bara gör det bara snabbt. Så. Och det är en påse som jag har med smutstvätt. Men det som händer är att jag dagen efter åker hem till Luleå till mina föräldrar. Och min kompis har inte sagt det till mig, att de bara kastar ner den där. Så jag kommer hem och tar liksom den här påsen med smutstvätt och tänker, nu ska mamma tvätta åt mig för jag är hemma. Så jag bara dumpar ner den i tvättkorgen. Och så... Åh, gode gud! Mm, och då hittar ju mina föräldrar det.
och har en... Ja, men ni vet, det finns ju en ganska stor så här, generationsklyfta när det gäller synen på droger, framförallt synen på cannabis, att folk i vår generation är ju rätt vana vid att... Ja, det är ju lite olagligt, men annars tycker man kanske att det inte är så skillnad mot att supa och ta en joint. Mm. Att det finns ju en sån attityd, men det finns ju inte alls den attityden i den här äldre sosse-generationen. Och man kan säga att mina föräldrar är, eller i alla fall var då, även ifall de kanske har vant sig lite mer vid det, men de var då väldigt old school. Väldigt mycket den, alltså den Folkhälsoinstitutets propaganda att känner du någon gång lukten av cannabis, då är det bara en vecka innan du ligger på plattan med en kanyl i ollonet, död. Men då hade de en sån helt hysterisk intervention med mig där de satt ner liksom och var så här, vi har hittat något och vi tror att vi vet vad det är. Mm. Och så höll de på att läsa högt och knark i boken. hur tog du dig ur det här? Nej, men det som... Ja, men jag kommer att det var väldigt kämpigt och att de var väldigt hysteriska och att jag fick hålla på att kämpa med att de ville ringa till alla mina kompisars föräldrar. Mm. Och säga varna för att de skulle varna liksom sina barn för att umgås med mig. Alltså, och det är det värsta som kan hända. Och jag får hålla på så här, men herregud, jag är 21 eller 22. Och det kan, alltså, jag tror jag till slut lyckades snacka dem ur och göra det i alla fall. Men jo, jag vet inte. Ja, men det var en jobbig grej. Liksom. Det var en jobbig intervention. Det var inte den härligaste dagen. Så, men det jag skulle komma till, det som hände då, eller en av grejerna min pappa sa under den här interventionen var att du kan inte hålla på med sånt här liksom, med att röka hash, men och du ska inte hålla på heller att ta så här för mycket Alvedon. Man ska inte ta Alvedon så här i onödan om man håller på liksom. Känner jag också igen. För att det kan vara farligt att ta för mycket Alvedon. Mm. För jag kände det på innerfickan i din kavaj att du hade en massa Alvedon där liggande i en påse. Och jag liksom... Jaha, nej, men det är inte Alvedon. Och då var jag tvungen att finna, men ja, Alvedon, ja, just det, Alvedon. Där inne fick jag på mig. Jävlar! Jag var tvungen att finna mig snabbt, självklart. Och det var... Alvedon, det är ju Alvedon. Det är inte bra den där Alvedonen jag har där i innerfickan på min kavaj som jag tar i tid och otid. Det enda du hoppades då, det var att din mor inte skulle få feber. Men Ola, du har väl Alvedon? Jag har Alvedon. Det hade mått skitbra då. Det hade verkligen varit uppiggande. Nej, men, det hade varit den snabbaste återhämtningen. Jag var varm i pannan, men nu är jag varm i bröstet. Ja, precis, jag kan inte sluta prata. Nej, men jag tyckte ändå var imponerad av min pappas naivitet. Att nu har jag upptäckt att min son är en knarkare. Jag går på jakt liksom, efter nytt knark. Och så håller på och vittjar hans kläder och sådär. Får se om jag hittar något mer. Hittar en påse med mystiska piller. Det var ju bara som någon plastpåse. Alltså det var ju inte någon förpackning eller något, utan det var ju i en kanske så 2 liters bara plastpåse som låg massa piller. Hittar de pillerna. Det här måste vara Alvedon. Han är ju den sämsta knarkspanaren.